Jag heter Erika Malmberg och jobbar på 21 flygunderhållskompani som hjälpmekaniker och snart gjort det i 1,5 år. Mitt intresse började redan i högstadiet då jag valde att gå flygtekniska gymnasiet. Efter flygtekniska gymnasiet gjorde jag GU och efter GU så valde jag att ta fast anställning och börja jobba på F17. Mitt namn är Ellen Engblom. Jag jobbar som hjälpmekaniker på 21 flygunderhållskompaniet på F17 och jag har jobbat i ungefär ett halvår. Jag gjorde min värnplikt mot befattning i hjälpmekaniker här 2019 och efter jag genomfört den så kände jag att det var en spännande tjänst som intresserade mig. En dag på linjen börjar då i hangaren där vi har ordning kärran för dagen. Då vi kontrollerar både stol, däck och då kollar efter felkoder. I helhet så är hjälpmekanikerbefattningen väldigt omväxlande och innefattar både uppgifter med högt och lågt tempo. Det är väldigt stora krav på att kunna samarbeta men också kunna jobba enskilt. Ja. För mig så är det skönt att både kunna ha det höga tempot och det låga tempot. Det gör jag ofta tycker om att vara sysselsatt men ändå kunna jobba i mitt eget tempo ibland. Om man vill jobba här så är det bra att vara tekniskt intresserad och inte vara rädd för att bli skitig. Och sen ska man klara en del världen när man är här ute på linjen då. Sen är det bra, för man jobbar aldrig själv här. Då man måste vara bra på social med. Jag har ju inte alltid varit jätteintresserad av just flygdelen utan det kom med när jag tog anställningar. Dock är det den tekniska biten som lockar väldigt ofta. Just att kunna pilla och meka med planen och bli mer och mer lära känna den här maskinen då, som är väldigt intressant. Och för er som funderar på att söka så kan jag absolut rekommendera den här tjänsten, för jag ångrar inte alls att jag gjorde det här valet.